När du är klar med din storyboard, har skrivit text och har eventuellt också replikerna klara, så kan du ju börja filma direkt. Men bättre vore att du gör ett bildmanuskript innan. Du sparar tid och slutresultatet blir oftast mycket bättre. Med ett bildmanuskript kan du också visa dina skådespelare hur de ska stå, hur de ska röra sig. Och även här sparas väldigt mycket tid. Man kan grovt dela in bildmanuskripten i fyra olika bildvinklar. Bildvinklarna ska användas sparsamt. Vi ska inte hoppa fram och tillbaka hur mycket som helst, men vi ska använda dem medvetet. Nu ska jag gå igenom de här fyra typerna. Den första typen kallas för etableringsbild. Och med en etableringsbild så vill vi visa hur omgivningen ser ut. Handlar det till exempel om en skolgård, gungor i förgrunden och skolan är i bakgrunden, så förstår vi betydligt bättre hur det ska se ut. Även den som filmar vet var kameran ska stå. Om det här är den första rutan i vår storyboard, så då kan även kameramannen skriva in filnamnet. Om det här första tagningen blev lyckad så är det enkelt. Men har man tagit 3, 4, 5 tagningar och den sista var den som blev lyckad, då kan man skriva genast filnamnet. Sedan när man editerar så kommer det att gå väldigt snabbt, för man söker genast upp den rätta filen, den rätta tagningen. Det här var alltså etableringsbilden och den använder vi när vi kommer till en ny omgivning och vill visa att vi är på ett nytt ställe, att personerna har kommit till ett nytt ställe. Sen kommer vi till helbild. Och med helbild så vill vi beskriva en person. Ser personen skygg ut? Ser det ut att vara en modig person? Vi kan använda streckgubbar här, bara för att göra det enkelt. Och det här är av stor nytta för skådespelarna. De vet lite hur de ska stå, hur de ska agera. Sedan följer halvbild. Och i halvbilden så kan vi då oftast ha till exempel två personer som diskuterar. Och här så kan framgå, förutom vad de säger, också vad de tänker. Och det är kanske inte alltid samma sak. De här är kanske fiender, man ser det på ansiktsuttrycken, men de säger enbart snälla saker. Så det här kan användas till sådana tagningar. Sen har vi närbild. Och i närbilden vill vi visa sådant man inte kan uttrycka i ord. Och det kan vara små detaljer, som att man har lämnat telefonen avstängd eller huvudpersonen håller fingrarna i kors för att visa att den ljuger och dylika saker. Alltså sånt som inte direkt kan sägas ut i ord. Så med de här fyra kan du prova och du kan givetvis ta flera olika tagningar av en scen och göra det med helbild, halvbild och närbild. Och sen i editeringen bedöma vilken av de här olika vinklarna ser bäst ut.